Aber fahren zu fast ein Betreuer. Lite mat då, aj! Ja, han ger mat i alla fall. Wonder boy. Vad sker till någon? Jag sa snälla han, han som är nere här vid oss då. Ska du skjuta han? Åh, och jag som gjorde så mycket bra. Nej, jag gjorde inte. Jag sköt den. Åh, är det du som sköt? Ser den inte längre. Ser den? Fan, den är ju. Vad skjuter du? Han. Dyk då. Oj. Nej, ingen kör. Vad säger jag på ens? Nej, jag står, nej. Jag står så här. Törstig jag mot era axlar. Nu kom den! Objective Charlie is now neutralized. I need a ride!